Ja, hej, hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figgen och det här är Hitman 2 där vi ska köra Kill Order 111-588-597483. Väldigt intressant namn av Axel Olsson 05. Vi ska döda två stycken sniper rifle och han ska ramla ner och dö, den här nissen. Jag får inte byta direkt, jag har 5 minuter på mig att klara uppdraget. Okej. Vi behöver en agency pickup. Och då tänker jag så här. Att vi tar den där vi tar en liten ziga. Sen tänker jag så här. Det står att vi inte får byta. Hade vi en powerpass här kanske till och med. Vårt rental hut podium storage. Hidden stash bara. Backstage truck kan vi lägga den där på istället då. Vi har 5 minuter på oss. Vi får inte byta starting disguise. Okej. Okay. Rock and roll. Here we go. Vi ska döda Dennis Elliot, Kit Arkwright och Nicholas Vermore. Ja. Och vill man göra kontrakt till mig, ja, då kallar man dem någonting med Figgen. Söker jag på Figgen på kontrakt och så ska jag hitta dem. Väldigt mysigt så. Hallå. Så. Där borta någonstans har vi vår grej. De här två ska snipas. Det där börjar inte se jättebra. Deal with him. Skutar han efter mig? Vilken jävla dåre. Det kan sluta med, tycker jag. Här är en sån nisse. Vi är runt här. Runt kommer väl, men det var en jädra omväg. Okej. Okay. Försöka göra det här lite snyggt. Då har vi blivit spotted, tror jag det räknas om. Var det inte min väg över där? Jag vet inte riktigt vilket håll jag ska gå åt. Jag vet inte om det var världens bästa start det här. Hallå? Tack. Bla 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 bla. Hoppas jag får springa över allt jag vill springa nu då. Hej. Hej där. Bum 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 bum. Oj oj. Hallå. Så. Okej, okay, jag vet inte om det var jättesmart att ha väskan där den är. Men jag hade inte koll riktigt på vart... Den spawnen var, så att säga. Så, väskan. Tack. Drop down. Den nissen då, vart är han? Där han. De är ganska långt bort från varandra. Och vi har bara 2 minuter kvar. Det var jättedumt. Halva tiden har gått åt att springa, liksom. That's not good. Mr. Officer, jag hoppas du inte ser mig nu. Där vänder du dig. Perfekt. Upsi. Försöka jädra vad de har enforcers här då. Försöka ta mig... Vart? Kom här va. Vart har vi han? Han är jättelångt bort. Jag vet inte om det här var riktigt rätt val faktiskt. Hålla. Dörr. Jag ska sann inte. Där är vi dig, där är vi dig. Boff. Oj, vad den ryckte till. Varför då? Varför då? Vart tog ni vägen? Hallå? Så. Conceal, please. Och sen måste vi över till andra sidan. Okej.
En minut kvar. Och så kompletta hela missionet eller är det bara att döda innan tiden? Det återstår att se. Hej, hej, hej. Åh, nu så tickar det på. Tickar tiden, tickar tiden, tickar tiden. Nikolas. Nikolas, var är du? Var är du, Mr. Nikolas? Han ska döva ett fall. Är det du som Nikolas? Det är det faktiskt. Hej, Nikolas. Hey, what's up? Bye bye, Nikolas. Måste vi in här och hämta båtnycklarna snabbt som satan. Det har vi ingen lockpick till. Kommer inte hinna det här. Sathård. Jag måste ta med mig. Okej, vi hade hunnit om vi tar med oss. Vi får replana den här. För då hade vi kunnat ta båten. Okej. Replan mission. Vi behöver en lockpick. Pick a lock. Planning. Lockpick. Sen så inser jag att vi kan faktiskt göra så här också. Lockpick först. Sen tar vi med oss en briefcase. You cannot take this item. Ja, jag har tagit med en fisk då. Okej, har vi någon bättre här? Stands toilet känns ju bättre. Vad säger stash? Vi behöver agency pickup. Podium storage. Jag tror den blir närmare. Vi hoppas på det i alla fall. För att spara tid. Nej, men det här var ju också en stash. Det är bara den eller den vi har. Jag tror den där faktiskt blev enklare. Puff. Vi får se. Okej, okay, let's go again. Pum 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 pum. Där hade vi er. Ah, jag trodde jag skulle kunna lura han. Det gick inget bra. Det gick inget bra överhuvudtaget. Dennis. Madde tracking Elliot. Ur tjej. Jag skulle kunna göra så här. Nu testar vi bara. Vi kommer köra den en gång till. Dennis. Eftersom det är optional. Ska vi se här. Crime noticed. Ja, vem då? Men det var mest för att testa, tänker jag. Så, ska vi bara igenom här. Vi ska ju självklart försöka få maxpoäng. Och då ska vi springa och hämta snipern. Men learn by doing. Nyckel. Så kommer jävla vakten där. Hinner vi det här? Well, I can't very well cook without it, can I now? Dressed as what? Speak up, woman. Speak up, woman. Tell him to shut up. Shut up, Buster. We're talking here. Jag får döda dig, är du snäll, eller? All right. He's dressed as a food vendor. Yeah, makes sense, I guess. So he's gonna bring me the stuff? Tiden tickar, tiden tickar. It's only sugar, all right? Sugar! Sugar, ja. Vänd om. Så. Som sagt, vi kommer köra en gång till och så ska vi ta dem där med sniper då. Bara för att se hur poängen påverkas. Så, done. Inte så mycket att låsa upp där. Next. Fail. Va? Jag måste, alltså det där är ju dåligt. Jag måste ha suten på mig alltså.
ratt spel. Ja, tre stjärnor. Jag leder ändå på den, men det är bara jag som har spelat den. Replan. Yes, yes, yes. Okej. Du ska vara där. Då gör vi så här. Att vi får starta Marina nästan då. Gör vi nog. Och då har vi suit på oss. Och sen blir det bra. Okej. Ja, ja. We will try. Tick-tack. Hinner vi ta han snabbt nu? Det är det jag tänker. Nikolas, please stand still, okej? Okay? Nej du, snälla Nikolas. Tack. Nikolas, go on. Flask. Och du sitter där och tittar. Och du går där. Men då kan vi öppna dörren. Bara ta nyckeln först. Och klick, klock, klack, klack, klock. Thank you. Och så går vi och förbereder nästa då. Repairing ceremony. Det finns så mycket grejer jag kommer testa på den här banan. Det finns så otroligt mycket att göra, känns som. Olika sätt att ta koll på våra riktiga targets, så att säga. Jaha, det här är Ikas bil, så att säga. Thank you. Det känns det tidsmässigt ganska lugnt. Bye bye money. Fanns ju en dörr. Och så nästa dörr då. Nej, kanske är den där dörren. Vart är de då? Där. Om du har en dörr här borta. Här borta ska det finnas en liten dörr. Hey, what's hey. Up? Hej, hej. Vad som är upp? Ja, mitt humör. Hopp. Så, det behöver faktiskt inte vara headshots. Tänker jag. Så går vi till båten och sen är det klart, va? Det där jag gillar också med Hitman, att även om man kör en sak flera gånger så finns det alltid så här små sätt att liksom förbättra det på. Och i det här fallet var det liksom att få maximal score och försöka optimera tiden. Vilket jag tror att jag gjorde ganska bra. Welcome to Miami. Goodbye Miami. Let's go. Next. Allting komplett. Next. Fast man skulle ju nästan vilja ha Silent Assassin på den här, tänker jag då. Finns det en möjlighet? Jag tycker vi testar. Om vi kan gömma de där två trattarna. Det kommer ta lite längre tid, men jag tror vi kommer tjäna på det. För att multiplayern från Silent Assassin kommer bättre. Den ska se 149 000. Next replay. Kör vi en sista gång. Det är illa med spel som man kan spela om och om igen och förbättra sig på, liksom. Så. Nikolas. Jag tror jag springer bättre nu också, va? Känner vi någon sekund på det? Men Nikolas. Go. Och vi väntar med den där, då. Vi behöver inte ta nyckeln än. För att den här vakten är i vägen. Så sparar vi tid på det. Tänker jag. The podium ceremony. Jävla röst. Bam, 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 bam.
Och jag tror det här är den ultimata starten för det här kontraktet. Och jag tror bästa sättet att få med en sniper är att lägga den här. Over at the hotel. Vi sparar någon sekund också här bara på att jag så här. Istället för att springa runt som en dåre. Nu hoppas jag att det finns någonstans att gömma de här trattarna på. No evidence. Bye money. Och så vet vi hur vi ska springa nu, för nu har vi lärt oss det. Och det sparar vi också lite tid. Det kommer ju ta längre tid liksom i och med att vi ska gömma de här kropparna. Det är ju det, va? Men förhoppningsvis så finns det en liten lodda precis här inne. Som vi kan ta och gömma dem i, helt enkelt. No lodda här. Det finns en på andra sidan då. Ah, ja. Vi måste ändå döda dem först. Vi måste ju kunna gå och få silent, tänker jag. Eller kan vi dumpa dem på racebanan? Ah, eller precis där. Det är jättebra. Då tar det inte så mycket extra tid. En liten nisse. En till liten nisse. Bara för sakens skull nu också så tar vi med oss vapnet. Inga bevismaterial någonstans. Vart har jag väskan nu då? Lade vi där. In med dig. Ta upp väskan och sen går vi härifrån. Om ni kör de här figenkontrakten så skriv gärna där och se om ni klår mina poäng. Och då kan jag återgå till kontrakten och försöka klå er. Det är väl bra, eller hur? Okej, vad är det? Polisaj, där är du. Hallå, om jag trycker på G där så vill jag öppna. Det är inte bara för skojs skull. Hopp. Och hopp. Och hopp. Säkert, jag missar någon sekund någonstans så den kan bli lite bättre. Men. Så där, optimize and done, säger jag. Uff. Dum, dum, dum. Det behöver vi inte se på igen. Next. Silent Assassin. Woho! 184 000. Ja, det var ändå en... Vad blev det? 30 000 poäng mer. Än tidigare. Så det är skitbra. Kära tittare, vad tyckte ni om detta? Lämna gärna en kommentar, tryck gärna tummen upp och glöm inte prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi helt enkelt imorgon och då blir det något helt annat. Hej hej!